Guds fred. Vi ska vända våra tankar till vårt livs Gud. Herre, drag de många själer bange till dig vid din helig ond. Alle vägne dödens sängne får din starke frälserhånd. För oss fram på livets väje. För oss in i livets eje. Ja, Herre, vi påkallar dig, du som snart ska komma och hämta hem din brud. Herre, ville du hålla oss vakna så vi är redo när du kommer. Icke fanget in av allt möjligt i denna världen. Herre, ville du vid din helige ånd röra över våra hjärter och sinn. Slik att du öppnat den evige världen för oss. Herre, må du i din nåde la oss skue in i noe av ditt rikes hemlighet. Det ber vi Jesus. Amen. Vi ska läsa i Paulus andra brev till Korinterne. Och vi läser där ifrån kapitel 1 och vers 18 ett stycke. Andra Korinterbrev, kapitel 1, vers 18, i Jesu namn. Så sant Gud är trofast. Vårt ord till dere är icke både ja och nej. För Guds son, Kristus Jesus, han som blev förkynt bland dere vid oss, vid mig, Silvanus och Timotheus, han är icke ja och nej. Men jag är det blitt i hamn. För så många som Guds löfter är, i hamn har det fått sitt ja. Därför får de också vid hamn sitt amen, Gud till ära vid oss. Men han som binder både oss och dere fast till Kristus och som har salvet oss, det är Gud. Han har också satt sitt segel på oss och gitt oss onden som pant i våra hjärter. Amen. I sitt andra brev till menigheten i Korint så minner Paulus menigheten om den Gud som är trofast. Han minner om Guds trofasthet. Och den Gud som inte bara är trofast, men som är sann, som är rättfärdig, som är helig, som är evig och allmäktig. Och så minner han om frälsaren, försonaren och hyrden, den uppståndne och segrande Kristus. Uppståndelsen hade ett centralt tema i den första menighet. Och så minner han om att den helige ond bor i de troendes hjärtar. Det vill säga, Paulus han minner ganska enkelt om det som han förkynte där han själv var i Korint. Han minner dem om samma sak igen. Så det har de aldrig hört för. Det här är något de teoretiskt vet. Varför må de troende bli minnet om något som de egentligen vet från för? Jo, för det har varit ett syndefall. Och för vi lever i en syndens världen, hvor det är så otroligt många ting som prövar och fanger vår uppmärksamhet, splitter vårt sinn i så många rättningar, splitter vårt sinn så att vi blir upptatt av ögonblicket istället för evigheten, upptatt av yttre omständigheter istället för Guds löfter. Slik att sinnet ska bli fyllt av andra ting än Gud. Och det som sker då, det är ju det att då blir det osynliga, det evige, både fjärnt och uvirkligt. Det blir så uvirkligt. Och så blir vi åndelig lunkne. Och så har vi inte längre tid till det allra viktigaste. Ikke sånn at vi vender Gud ryggen bevisst på ingen måte.
Men vi blir ganska enkelt så upptatt och splittet i många ting att det blir rätt och slett icke tid till Gud. För vi är så trötta att vi kan icke samla tankarna och så utsätter vi det till imorgon. Och efter en tid sån, då blir vi likgyldiga och slöve. För hemligheten är denna, när det gäller Guds ord, är spörsmålet: har du spist dig sulten? Eller har du sultet dig mätt? Du tränger inte att kutta ut mer än 2 dagar, så har du inte något behov. Har du spist dig sulten eller sultet dig mätt? Du ser, så blir både Guds nåde och Guds trofasthet bara en kunskap. Något vi vet och vi håller det för att vara sant. Men det vi vet, det griper icke våra hjärtar längre. Och det är ju smärten. Och därför må vi om och om igen höra om de grundläggande sannheter. Ett sted där jag prekte och talte om friheten i Kristus. Så var det en som sa att vi är kristna människor här. Vi är frigjort vi. Vi tränger dig icke höra om det. Fejl. Min vän, det är ingen som har ett slikt behov att höra om friheten i Kristus som den som är frigjort. För han lever. Den som icke lever, han har ingen behov. Icke sant? Vi löper icke runt i lejligheten och vannar plastblomst. Det är meningslöst. En levande blomster. Lunkenhet. Det är värre än att vara kall. Och när vi blir åndlig lunkne så glömmer vi att Gud är trofast. Djävulen vill få blicken väck från det. För ser du, när du får blicken väck från Guds trofasthet, då vändes blicken mot din egen trolöshet. Och då är du på väg nerover. Och därför ser Paulus det högst nödvändigt och minner dem igen och igen och igen om Guds trofasthet. Där som Paulus ropar: vänner, glöm inte det viktigaste. Gud är trofast. Och så minner han att en helig ond bor i ditt hjärta. Och vi bör också huska var dag att det är i kraft av Jesu Kristi försoningsstöd och hans uppståndelse som Gud ger sin helige ond till dig och mig. Och ondens gärning, den är först och främst att den överbevisar om synd. Jag plejer att säga till unge och till äldre: be om ondens fullhet. Det står ett sted att salige är de fattige i onden, och det är sant. Men det betyder salig är den som förstår sitt andliga behov. Det står icke salig är de som är fattig på ond. Be om ondens fullhet, min vän. Men icke gör det, hvis du icke är beredd på att få uppdage syndens fullhet. För du skönner, det första onden överbevisar om, det är synd. Men vi vill ju gärna bygga nya hus utan att riva de gamla. Men det är inte sånt det går för sig. Först överbevisar han om synd, så om rättfärdighet och dom. Och i det tillfället är inte dom något negativt. Han överbevisar om dom. Han överbevisar mig om att min fiende är dömt. Slik att jag kan ta min tillflykt i hamn. Och så vill onden föda oss på ny. Ge oss ett nytt sinn. En ny längsel, nya behov. Ikke sant? Jag hade ju aldrig hört om det. Så jag skönte liksom icke det här med. Jag hade en svär platesamling. Och jag var så rädd den skulle bli med till fall. Men du vet, jag hade så lite behov för den där typen när jag var blivit född på ny. Och de här sangerna och salmerna som jag föraktet, det blev själva livet. Ja. Det där meningslösa, trötta salmerna alltså.
Det blev plötsligt, och de underliga sanger. Det blev livet för mig, för de uttryckte ju det jag själv hade upplevt med Gud. Där Jesus satte själen fri, nämligen, ja, bröt lyse fram på livets stig. Och där jag fick han själv att se, jag glömde jordens sorg och ve. Och så vill han undervisa och trösta och förmana. Och så vill han uppenbara om och om igen Jesu gärning för vårt hjärte, slik att det fullbrakte verk, uppståndelse och genkomst ska vara en levande verklighet i vårt liv och inte bara en kunskap. Och det här är viktigt. För ser du utan denne ondens gärning, så blir vår tro lätt bara en teori och en kunskap. Men när onden får uppenbara ordet, då blir det en realitet. Ja, ser du, det den helige ond gör. Han gör livet i Kristus till en realitet. Inte bara något vi har läst i en bok. Inte bara något vi hör en annan har snackat om. För nu är det inte längre andra hans information. Nu är det min personliga erfaring. Och så börjar vi att samtala med ham. Ikke sant? Och det blir inte bara telegrambönner. Vi får lov att be telegrambönner också. Vad menar jag med det? Ja, du vet, du kan plötsligt komma upp i en vansklig situation. Tiden är kort och du är i nöd och sänder bara ett litet suck upp till Gud. Akkurat som Nehemja gjorde när han skulle svara inför kungen. Och så hade han inte många sekunder på sig att betänka sig. Och då står det att där bad Nehemja till himmelens Gud. Jag tror det är en av de kortaste bönder som har varit bett någon gång. För det kungen tilltalte han och bad om svar, och så svarte han. Men däremellan rack han och sände ett suck till Gud. Så det är lov att be sådana bönder, och Gud hör dem. Men kära vän, du må då komma djupare än det. Ditt liv må ju inte bestå av telegrambönder. I ham har dere också, då dere fick höra sannhetens ord, evangeliet om deres frälse. Ja, i ham har dere också, då dere kom till troen, fått till insegl den helige ond som var lovt. I Efeserbrevets första kapitel så begynner Paulus att tala om vad Gud har gjort för oss. Men från vers 13 där så begynner han att tala om vad Gud önskar att göra i oss. För det är en del av budskapet det också. Då kommer jag att tänka på den här mannen i Skottland. Det var mötekampanjer där. Jag hade hållit på en par uker. Och det satt en gott vuxen man på första bänk och gråt varje kväll under förkynnelsen. Men han ville inte ge sig över till Gud. Och evangelisten var ner gång på gång och sa: du må ge dig över till Gud. Nej, kan jag inte, sa han. Varför inte det? Nästan, för jag har hört att de som blir frälst, de må fortälla andra om Jesus. Och det kan jag inte tänka mig, sa han. Och kvällen gick och han snackat med en gång på gång: ge dig över till Gud, kan inte, sa han. Kan inte säga till någon att jag har blivit frälst. Ja, men sa han, då ska jag befri dig från det. Bara bekänn din synd för Kristus, och du tränger inte att säga det till ett eneste människa. Och han knäte ner och bekände sin synd. Och där Jesus satte själen fri, där hände det något. Han löp hem till den gudlöse släkta som var samlad till fest. Och så slog han upp dörren och sa: hör här, sa han, jag är blivit frälst. Och det bästa av allt, jag tränger inte att säga det till ett eneste människa. Nej, nämligen. Gud önskar att göra något i oss. På nytt födelsens gärning. Vi ska lytta till tro. Vi ska fylla oss med det hoppet om frälse. Ja. Och dere fryder dere med en usiglig och härliggjort glädje när dere vinner fram till målet för deres tro, själens frälse. Och där är den ändliga frälse. Då är vi hemma. Där är ingen risiko längre. Så den här tron, det är alltså en frälsande tro.
Vid troen förklarar Gud dig eländige synder för rättfärdig. Och där är rättfärdigheten ger dig både barnekår och arverätt. Som jag sa till en uppe i Nordsverige att han fick det inte till att tro. Han. Så jag prövar i hvert fall, läs evangelierna. Läs de fyra evangelierna, läs de nöje och lägg märke till vad de säger om Jesus. Lägg märke till hur han är, hur han behandlar andra. Och han läste. Men det bet så mycket. Då säger jag, vill du läsa det en gång till? Ja, och han gjorde det. Jag tror, sa han, att det är sånt att för någon nytter det icke, sa han. Nu har jag läst två gånger och det säger mig ingenting. Jag måste säga, ska vi pröva en tredje gång? Men husk nu att du må icke läsa som advokaten läser. Du må läsa som arvingen läser. För det här är till dig och det här är ditt. Visst, du fick höra att du hade arvet 50 miljoner efter en släkting. Och så fick du läsa arvepapir. Jag tror du ville se. Det här var tung läsning. Jag får i grund inte så mycket ut av det här. Det vill det bara betyda att du skönner inte vad rikdom som ligger där. Alltså, visst, människorna ante vilken rikdom av härlighet och nåde och kraft som ligger skjult i den här boken, skulle de hives över den. Hoppet om evig liv i Kristus Jesus vår Herre. Och då snackar jag om visshet. Då blir Herren vår eneste Gud. Och så blir det han alene som fyller vårt hjärta med frukt och tillit och mot. Och så daglig omgås med den här boken. Och så läser vi när vi har lust. Och så läser vi också de dagen när det är tört som flatbröd. Så kommer djävulen och säger, ja, nu läser du bara för att resa. Det här är rena lovgärningen. Då plejer jag att säga till Satan, ja, det är möjligt det. Det är möjligt att det är så dåligt ställt med mig så att jag inte skönner hur viktigt det här är. Så nu läser jag bara för att läsa. Men då det är så illa så må det ju vara bättre att fylla sig med det här än av fjärnsyn. Uansett. Du ser det att hvis vi icke får bevaras i troen och hvis icke troen får bevaras levande, då blir det som de synger i sangen, så många har namn av att vara en kristen, men ånden och elden har slocknat hos dem. Vär icke förundret över det jag sa Jesus till Nikodemus. Vär icke förundret över att jag sa du må födas på ny. Och hvordan går det till? Ja, Johannes skriver, men åt alla dem som tog emot Jesus gav han rätt att bli Guds barn, åt dem som tror på hans namn. Det är Gud som genom sitt ord och sin helig ånd föder på ny. Och därför är det viktigt att hålla till där vår åndens kilde flöder. I ham har också dere, efter att dere har hört sannhetens ord, evangeliet om deres frälse, skriver Paulus i Efesebrevet. Och höra, det betyder inte bara att vi hörer lyden genom våra öron, men det hörer att vi hörer på en slik måte att det vi hörer och förstår får en konsekvens. Det leder till en praktisk handling i livet. När ett människa på grund av den nåd han har fått icke har något högre önske i denna världen än att följa och tjäna sin frälser och i allt göra hans vilje, där får det människa också behålla Guds fred. Och ser du, det hon då icke längre kan och det hon icke förmår, det lägger hon i Guds hand. Och så mitt i den här växlingen mellan lys och mörke, kamp och vila, så söker hon hela tiden sin tillflykt hos Gud. Och Guds ord, där är det sagt vad Gud önskar av oss. Och så må du göra det så långt du förstår.
För många, många år sedan, då man ändå kunde snacka med folk på tåg, så kom jag i samspråk med en person. Och han var färdig det där med Gud. Nej, sa han, det var så mycket i Bibeln som var vanskligt att förstå, sa han, så det var han färdig med. Märkligt, för mig är det tvärt emot. Åh, sa han, förstår du allt som står i Bibeln och så långt ifrån? Jag förstår så allt för lite, det må jag säga. Det är mer än en gång man sitter och gråter vid förberedelsen. Fordi man förstår så lite. Men jag sa, det är ju inte det jag har problem med. Det är inte det jag inte förstår jag har problem med. Gud kommer ju aldrig att kräva mig till regnskap för det jag inte har förstått. Det som är mitt problem, det är det jag faktiskt förstår. Men som likväl inte stämmer så gott med mitt dagliga liv. Det är problem för mig. Det må jag ju få gjort något med, inte sant? Först öppnar den helige ånd våra öron och vårt hjärta och så skapar han troen och så stadfäster han troen vid sitt sigill. Sigillet är alltså något som stadfäster vem som är den rätte ägaren av Noe. Vi ska ta tid och läsa Noe i Matteus kapitel 22. Från vers 15. Där gick fariseerna bort och rådslog om hurdan de kunde fånga Jesus i ord. De sände disciplerna sina till ham och sa samman med herodianerna och lot dem si: Mäster, vi vet att du är sannfärdig och att du lärer Guds väg i sannhet. Du bryr dig icke om vad någon säger, för du gör icke forskel på folk. Si oss vad du menar, är det tillatt att ge kejsaren skatt, eller är det icke? Men Jesus märkte deras ondskap och sa: Varför frister dere mig, dere hycklare? Vis mig mynten som skatten betales med. De rakte ham en denar, och han säger till dem: Vem har sitt bilde och påskrift här? De säger till ham: Kejsaren. Då säger han till dem: Ge da kejsaren det som kejsarens är och Gud det som Guds är. Alltså vi som lever i vår tid och vår kultur tänker kanske inte så mycket på det. Men göden den gång, han visste vad han snackat om. Visst de inte kunde något annat av skriften så kunde de själva skapelsen utan att de allra flesta. Och detta som sa att Gud skapte mänsket. Och han skapte mänsket i sitt bilde. Guds bilde är präget på skapelsen hans. Och så säger de, är det rätt att betala skatt? För se, säger han, vems bilde är det här? Det är kejsarens. Ge då kejsaren det kejsarens är. Och du som är skapt i Guds bilde och har stämplat Guds stämpel här. Du tillhör Gud med allt vad du är och har. Ge kejsaren det kejsarens är. Vär rättfärdig i samfundet, betal din skatt. Gör dina förpliktelser. Men ge Gud det Guds är, du som är skapt i Guds bilde. Gud har satt sitt sigill på dig och han vill också ge dig sin helige ond. Tänk på det. Alltså, förkynnelsen av Guds ord, det är ett av de medel Gud har valt att bruka till att befri mänsket från syndens makt och från dödens bond. Men Gud har ju inte gett oss sin ond för att vi ska ligga på sofan. Det är ju farligt när vi strever och blir loviska och inte finner vila. Men alltså, det verkar inte som det är den största faran idag. Alltså, nu är det som att vilen, det överskygger allt annat. Men vila betyder ju bara att ha ro för själen. Det betyder inte att vi slappar av sån att vi inte är virksomme längre. Det verkar som någon vilar på en sån måte att det faktiskt får liggsår. Det har ju Gud aldrig tänkt. För vi är hans verk, skapt i Kristus Jesus till gode gärningar som Gud förut har lagt färdiga för att vi skulle vandra i dem.
Så det är alltså något Gud har lagt färdigt för oss. Varför det? Jo, för att vi, ledet av Gud, ska vandra i de här gärningarna. Och det kan vara de enklaste ting. Älsk din näste som dig själv, säger Guds ord. Och det betyder inte att du ska gå hem till ditt hem och pröva att mobilisera ditt varme födelser för den där naboen du inte kan fördra. För det vill inte virka likväl. Och älska din näste som dig själv, det betyder att hvis du hör naboen är syk och tränger någon som går på butiken för han, då går du dit och säger, ska jag gå på butiken? Du behöver inte sitta och vänta på någon varme födelser. Då har du tjänat både Gud och din näste. Vi ska inte leva efter vår egen vilje. Vi ska löses från oss själv, upptattheten. Vi ska frälses från oss själv. Frälses från vår egoism. Från vår självupptatthet. För ser du, hvis vi väljer att berge egoismen och våra egna begär och tankar, då dör vi. Om någon vill komma efter mig, då må han förnekta sig själv, ta sitt kors upp och följa mig. För den som vill berge sitt liv ska mista det, men den som mister sitt liv för min skyld ska finna det. Och när det gäller berge livet här, då är det alltså självlivet det handlar om. Sin egen ära och sin egen makt. Det står ett ord i Johannes 7 från vers 37. Men på den sista, den stora dag i högtiden, stod Jesus och ropte: om någon törster, han kommer till mig och dricker. Den som tror på mig, som skriften har sagt, från hans inre ska det flyta strömmar av levande vatten. Detta sa han om den ond som de skulle få som trodde på ham. Det är därför jag reser runt. Jag har Guds löfte om att jag tränger icke att resa runt med kristendomen som en bok under armen. Men jag ska få resa runt med en ström i mitt inre. Prisa Gud. Ja. Jag ska få resa runt och så ska folk få bli berört av den strömmen. Följer jag det sån? Alldeles icke. Men jag har funnit ut att den här karn och hans födelse, de är på ingen måte att stole på. Så därför fortsätter jag att resa land och strand och Norden och Europa runt, själv om jag följer mig som en törrpinne. För det är att han som har sänt mig ut, han har sagt att de som tror på ham, från deras innerste ska det flyta strömmar med levande vatten. Och så blir vi välsignet genom varann, genom att mötes, snacka och be samman. Och som vi läste i starten är att i ham har alla Guds löfter fått sitt ja och sitt amen. Gud har gjort det möjligt. Han har funnit väg och medel till att låta den mest ugudlige och förtapte synder få nåde och stå rättfärdig för hans ansikt. Han kan utsläta alla dina synder och överträdelser, slik att du kan gå ut från detta möte vit som snö i din själ. Det säger Guds ord. Och då kan också du, själv om det är helt oförtjänt, se med absolut visshet: jag är fullkommen rättfärdig i Gud. Vid det Kristus har gjort för alla Guds löfter, vart eneste en, alla Guds löfter har fått sitt ja och sitt amen i Kristus. Alltså, hvis du tror att Bibeln är Guds ord, hvis du bekänner dig tro på Herren Jesus Kristus och har hans helige ond, då har du ingen undskyldning för att icke leva troens rike liv. Leve i troens atmosfäre. Och där vill du också uppdaga att Guds löfter, det är jammen något mer än bara ord. Du ser, Gud leker icke jämsel med de som tar han på allvar. Husk att allt Jesus talar om och allt han lover, det är gudomliga realiteter som också kan bli din personliga erfaring. Och när den erfaringen blir din, då
Då kommer du att se som Peter och Johannes, vi kan icke la vära och tala om det vi har sett och hört. Då går det som för skotten. Ja. Han gav sig över till Gud. För det han hade ju fått löfte att slippa se det till någon. Men du vet, när hjärtat blir fullt så bobblar det över. Vandre för mitt åsyn, sa Gud till Abraham. I en annan översättelse stod det, vär hel i din färd. Vär hel i din färd, det är Guds kall till dig. Rättfärdiggörelse utan heliggörelse vill aldrig föra dig in i Guds rike. Under den tid då det var mycket sult i det nordiska land och en god del folk fann sin räddning och tillflykt på andra sidan där i Amerika. För där hade man ju hört att där skar det ju guld med täljkniv, så visst man bara kom över sig dit så blev man rik. Och så var det tre fattiga bröder i Danmark som ville ha del i det där. Men alltså för att ha del i det måste man ju komma sig över till andra sidan. Och de hade ju ingen pengar. Men så lade jag upp ett råd samman med sin far och sa att hvis faren och så de tre sparte allesammen, så de fick råd och sände över en broder, så var det ju nog. För när han hade varit där ett år så kunde han sända pengar till allesammen och komma. För det var ju så gott på andra sidan. Och så kom dagen då de hade nog. Och han betalte och gick ombord i sejlskuten och hade sin enorma nistepacke med och sina vannflaskor. Och de varte i nästan 5 dygn. Men sejlturen tog över 2 uker. Så blev det ett dygn utan något att spise. Och på nästa dygn utan mat så skönt han, jag håller ju inte ut det här. Så tänkte han, jag får gå ner och banka på hos kocken. Och så höra om han har någon törre brödskanker som han har likväl må hive. Så han går där och så bankar han på och så säger kocken, åh, sa han, är det där du är? Känner du mig? Sa dansken. Nej, sa han, men sedan jag icke har sett ditt ansikt för, regner jag att det är du som är savnet varje dag vid middagsbordet. Ja, selvfølgelig, sa han. Jag hade ju knappt råd till billett. Jag har alldeles icke råd att spise. Men hör nu här, man, sa kocken. 3 mål mat ingår ju i biletten. Ja. Hade det varit ydmykt av ham att sluta att spise? Det är så mycket ydmykhet bland kristenfolk som är så falska att det ryker av det. Vi uppför oss som vi skulle ha en gärrig Gud och som vi har det så eländig. Min vän, be till Gud. Vänt stora ting av Gud. Han, för att säga det banalt, han står i kö för att få välsigna det. Ja. De här bönesvaren ska icke du förtjäna. De ingår i biletten, min vän. Det är en som har betalt en så kolossal pris för din biljett att han gråter när du icke tar ut något av det som han önskar att göra i ditt liv. Det är en sang jag är glad i sangboken. Ja, det är många. Väldigt många egentligen. De flesta är en liten preken. Sejrende och för oss sejre livets fyrste drager ut, bryter hedenskapens lejre för att hämta hem sin brud. Och hör nu, sejrende och för oss sejre vill vi fast i striden stå, livets fest vi snart ska fejre, livets krone ska vi få. Det är det jag väntar nu när jag är på upplöpet i den här kampen. Jag är liksom inne på sista runden. Ja. Och så blir det livets krone. Och det blir det för att i ham
har alla sina löfter fått sitt ja. Därför får det också vid ham sitt amen. Gud till ära vid oss. Amen. Herre, like djävulen få oss till att tro att vi icke kan komma och be dig om ting. Du är icke en gärrig Gud. Du är en bönhörande Gud. Herre, hjälp oss att förstå vad som ingår i biljetten som du har betalt. Hjälp att vi aldrig förväntar oss noe i förhåll till vad vi tror att vi har förtjänt. Hjälp oss att förvänta det som ligger i den sannhet att du fullständigt har försonat all vår synd. Du har uppstått till vår rättfärdiggörelse och du har satt oss fri. Herre, gör oss till ett folk som är öppna för att ta emot dina välsignelser. Till att bli berört av dig och uppleva att vårt bäger flyter över. Herre, la oss icke leva i en törkedal av åndlighet, fordi vi prövar att leva på det vi själv får till. Hjälp oss att flykta in till dig som har gitt oss tre mål mat inkluderat i biljetten. Amen. Tack ska du ha. Vi synger den sangen nummer 755, Seirende och för att seire.